Att Islamnet och andra muslimska organisationer benekter att kvinnor undertryckes i islam borde inte förundra någon. Och det är till och med sannsynligt att de är så pass indoktrinerade att de fullt ut tror på egna utsagn. Problemet består i att dessa organisationers talsmän på grundläggande sätt inte skönner vad undertrycking är. Och de skönner inte vad undertrycking är för de inte har något förnuftsmässigt avklart förhåll till vad frihet är. Människa har frihet. Visst de alla hänseende har frihet till att välja, så främst slike valg inte begränsar andres valfrihet. Frihet till att välja ingångsdörr, frihet till att välja sitteplats, frihet till att bära bestämda hodeplagg eller inte göra det, frihet till att gå var en vill utan anstånd, frihet till att resa var en vill utan att be någon om tillåtelse, kort och gott frihet till att bestämma över egna tankar, meningar och handlingar så länge slike handlingar inte begränsar andres handlingar. Spørsmål om kvinneundertrykning kan bara besvaras på basis av en värdering av om det finns könsrelaterade begränsningar i enkeltmänskets valg. Det spelar ingen roll om de berörda kvinnor uppfattar att slike begränsningar är påtvungna av andra eller är självpålagt. Konsekvensen är i bägge tillfällen reell frihetsbegränsning. Frihet har inte att göra med att godta vissa regler och påbud. Frihet betyder att en reellt har alternativ valg. Och det är en själv som till en vär tid väljer alternativ. Det är inte så rart att den totalitära livsanskudelsen inte har förstått vad valfrihet är. Det totalitära livsanskudelsen är per definition ufri.